Vilket är det korrekta svaret då på den här förenklingen? Då, ja, då tänker jag skriva om den här raden, men med minustecknet här istället för plustecknet. Så jag får 6 x i kvadrat minus 15 x minus 4 x i kvadrat plus x plus 12x-3. minus 3. Och så tittar vi här då 6x i kvadrat, minus 4x i kvadrat. Då har jag bara kvar två stycken x i kvadrat. Minus 15 plus 12, det blir minus 3x. Plus x, det blir minus 2x. Och sen minus 3. Så det är den här termen som påverkas av det där felet. De andra två termerna, de är likadana.